Ja, mitt namn är Martin Karlsson och jag jobbar som konsult, rådgivare och föreläsare inom detaljhandel men också besöksnäring. Jag jobbar mycket med att försöka förstå hur samhällets digitalisering påverkar olika branscher. Hur det påverkar hur vi söker information, hur vi köper och så vidare. Och så vidare. Jag har jobbat med ungefär 20 års tid, de senaste 7 åren på HUI Research och innan dess i olika former inom besöksnäringen. Lite kort om mig. Med mig på scen har jag också Paul Jöns Wienlund. När jag var 29 år så fick jag uppdrag från världens ledande tillverkare av lag- och logistiklösningar. Och de ville ta fram en supermodern skrivare. Och på den tiden, det här var slutet av 90-talet, så hade man tusentals tekniker som åkte omkring och servade skrivarna för att de inte skulle gå ner. Och då tänkte jag, varför tar vi inte fram en skrivare som kopplar upp sig mot internet som gör en självdiagnos och talar om när jag börjar må dåligt, beställer reservdelar, beställer en tekniker. Och vi tog fram den här, vi lanserade den på 130 marknader. Och sen fick jag frågan, vill du bli vår marknadschef för att vi vet inte hur vi ska sälja den och kunderna vet inte hur man ska köpa den. Senaste 15 åren så har jag hjälpt ledningsgrupper att förstå den moderna kunden. Vad är det som driver dem och varför köper de? Och hur tar man fram nya affärsmodeller? Hur skapar man intäktsströmmar? Ja, man kan ju konstatera att det har varit rätt mycket ropande på vargen det senaste året, eller de senaste åren egentligen. Ni känner igen rubriker som att Amazon tar över och de fysiska butikerna stänger igen och jobben försvinner och så vidare. Ganska dystopiska rubriker stundtals. Och det där har ju varit lite grann att det är på väg att hända och så vidare. Då. Men man kan ju konstatera här nu att det senaste halvåret har nog varit ett ganska rejält uppvaknande. För ni vet att Amazon nu har etablerat sig här genom att köpt 3 tomter runt om i Mälardalen. Samtidigt som Amazon är det bolaget i världen som lägger mest pengar på forskning och utveckling oavsett vilken bransch man talar om. Och ni som läste Dagens Industri igår kanske såg att när man tittar på den här listan över de högst värderade varumärkena i världen så gick Amazon faktiskt om Google nu. Samtidigt så läser man om att etablerade aktörer har problem med den digitala omställningen inom handeln. Förra året så under kvartal 2 så var första gången som man i e-barometern såg att i princip all tillväxt innan sällanköpsvaruhandeln drevs av e-handeln, vilket gjorde att man rubricerade som peak-butik. Så det är lätt att det blir lite grann det här dystopiska negativa. Men det är ju alltid så att det finns 2 sidor av varje mynt. Och vi tänker under den här timmen försöka fokusera så mycket som möjligt på att inspirera er, visa på bra case på hur man kan jobba trots alla de här händelserna. Då. Därför att ett av de tyngre citaten skulle man nästan kunna säga, eller en av de huvudföreläsarna under den här konferensen var en person då från Levi's som sa "You better start swimming or you sink like a stone." Det är ju ett citat från Bob Dylan och det visar att det handlar ju förstås om att göra saker nu. Och ett annat ganska tungt citat, det var också på temat att ja, men om man nu ska göra någonting då, så tro inte liksom att det finns en enda stor lösning eller ett enda stort tekniksprång som ska frälsa allting, utan se till att skapa en experimentell, testande, lärande miljö där man kan ta små steg in i framtiden. Det var som sagt fjärde året som vi var i New York på Retail's Big Show. Och man kan ju fundera lite grann på hur mycket som hinner hända på ett år egentligen. Och sådär, när man tänker tillbaka lite grann så skulle man nog kunna säga ja, egentligen allt och ingenting. Därför att det är klart att en del av de trenderna man ser, det är ju egentligen fördjupningar av sånt som man såg året innan. Men å andra sidan så hinner det alltid hända någonting nytt, någonting som är lite större och som gör att det faktiskt har hänt någonting stort. Ett sådant exempel är ju, jag ska inte tjata allt för mycket om Amazon under den här timmen, men för ett år sedan ungefär så var ju Amazon Go en slags betabutik som bara var tillgänglig för de anställda på företaget. Till att idag så är den faktiskt, öppnade ju ganska nyligen nu för allmänheten. Så trots allt hinner det hända ganska mycket på ett år. Vad kommer vi prata om idag då i korthet? Jo, vi ser ju ganska tydligt, en tydlig övergripande trend är förstås att online och offline smälter samman allt mer.
Och vi kommer att tala om hur omnikanal går mot mer friktionsfri sömlös handel. Ett mantra de senaste åren har ju varit att de fysiska butikerna behöver jobba mer med upplevelser för att möta konkurrensen från näthandeln. Och det gör man bra i vissa fall. Men man ser också hur trösklarna i de fysiska butikerna bokstavligen talat sänks ännu mer. Där tekniken gör att du får en mer sömlös upplevelse, sömlös handel. Lite grann enligt principen simple in the front but sophisticated in the back. Det kommer vi prata om. Vi kommer också prata om hur att vi går från upplevelser till mer personaliserade upplevelser. Vi har en utveckling där den artificiella intelligensen ökar, där mer och mer prylar blir uppkopplade mot varandra och kommer att kunna skicka mer och mer information om oss som konsumenter och så vidare. Det gör att det finns stora möjligheter att skapa mer personaliserade upplevelser. Vi kommer också prata lite grann om ett skifte vi ser från väst till öst, geografiskt sett. Inte minst ur ett form av lärandeperspektiv kan man säga. Det händer väldigt mycket borta i Asien nu. Men samtidigt är det så att digitaliseringen tränger allt djupare. Och det, om de tidigare punkterna handlar ganska mycket om det yttre gränssnittet ut mot konsumenten, så kommer vi också prata om hur företagen måste bli duktigare på att ställa om internt också faktiskt. Och gå mer från ett transaktionsbaserat tänk till ett mer interaktionsbaserat tänk. Och slutligen så leder det oss fram till att vi går mer från customer experience till customer purpose skulle man kunna säga. Så de här fem områdena kommer vi ge ett antal exempel på och visa på vad som händer inom det området. Yes, om det är två saker som genomsyrar i stort sett allting som vi såg, så är det vi kallar för empowered consumer och disruptive technologies. Och det som är roligt att se är att om vi tittar tillbaka ett år så handlade det väldigt mycket om att vi måste förstå. Men nu fick man en väldigt stark känsla av att nu förstår vi. Nu börjar vi se hur saker och ting hänger ihop. Och det var det som jag skulle vilja ta med mig som en av de stora skillnaderna mellan förra året och i år. Om vi tittar lite på Empower Consumers, bara för att vi ska skapa en gemensam bild. Tittar vi under 2010 så var det väldigt mycket att kunderna kom till våra kanaler. De kom för att leta, de kom för att förstå, de kom för att ställa frågor och sen så handlade de. Och allt mer som, ska vi säga, eftersom sociala medier har etablerats så ser vi att man spenderar allt mer tid utanför era kanaler. Genomsnittsamerikanen, 12,7 timmar om dygnet, spenderar de där ute. De läser på, de influeras, de inspireras, de shoppar. Och när de väl kommer till era kanaler, då vet de vad de vill. De vet vilket pris de är beredda att betala för. Och de vet hur de ska ha det levererat. Om inte ni levererar så går de någon annanstans. Det man också ser är att även om vi lägger mer tid ute i sociala medier, själva köpet ligger någonstans mellan 1-2% av tiden som vi är online. Och det som är intressant är att vi lägger den största delen av vår budget för att slåss om den lilla delen där. Men den stora insikten som vi såg i New York är att det är här ute vi måste vara. Och det är ju det som när Martin säger customer purpose. Hur får vi deras attention? Sen har vi teknologier. Jag tänkte att jag skulle gå igenom lite av de nya teknologierna som vi sett innan vi sen går in i roliga case som vi har sett. Yes, det här är Curly, CEO för Levi's. Han kommer in cyklande till scen där han ska vara. Han ger instruktioner i en wearables. Han har på sig en Levi's-skjorta som är laddad med Google-teknologi. Det vill säga de har partnat upp med Google som förstår vad han är, vilken hastighet han åker och var någonstans det är fritt att komma fram. Han får instruktioner tillbaks, cyklar rakt fram 10 meter, cyklar vänster tills han kommer fram till scen och då kliver han upp på scen. Just det med geopositioning och wearables är en teknologi som vi ser kommer att etablera sig än mer. Voice. Sonos, du kan nu prata med din Sonos och ganska snart så släpper de upp att du kan ge instruktioner till din högtalare
till Spotify eller till Alexa för att spela den musik du vill. Det här är bara början. Det här är hur vi bryggar över mellan den fysiska världen och den digitala världen. Ganska så snart så kan du gå in i köket och säga att vi är inte så nöjda med maten vi hade förra veckan. Vi vill ha lite mer italiensk. Så kan du föra en dialog. Och det som händer bakom med AI är att självklart att det kommer att levereras och fyllas på med nya recept och ingredienser i ditt kylskåp för italiensk mat. Ansiktsigenkänning. För oss är det en stor debatt här, men det vi ser är att nu är det där. I Kina till exempel så har vi läst i media. Du kan inte gå någonstans där du har en sån här kamera och den inte känner igen ditt ansikte. Så långt har de kommit. Och i det här fallet, jag menar, den känner igen vem du är. Den vet då vad du gör online och därför så kan den ge dig en bättre upplevelse när du är i den fysiska butiken. Så det kommer vi se mer exempel av. Igenkänning med interaktiva butiksskyltar. I den här butiken så kan man låna en iPad och kameran tittar på dig. Den tittar på, är du man eller kvinna, vilken åldersgrupp, hur är du byggd, vilka kläder har du på dig. Och utifrån det här så kan den dra slutsatser kring vad vi tror att vi ska exponera via skyltarna som är omkring. Och de här skyltarna, går du nära en sån här skylt innan du ens hinner vända dig om så har den redan fattat vem du är. Och då så har du rätt budskap på skylten. Det här är Saturn som ingår i Mediamarkgruppen. De har en avatar som heter Paula så du kan låna ett par AR, augmented reality. Och när du kommer in i butiken med dem på, om den vet vem du är, då vet den också vad du är ute efter och då kan den hjälpa dig hur du snabbare ska hitta din produkt. Den kan ge dig inspiration från ditt tidigare beteende och så vidare. Walmart har börjat använda Cobots. Cobots är robots, men collaborative robots. Så det de gör är att de hjälper människorna i butiken som arbetar där. Så den här roboten åker omkring och skannar alla hyllor. Bara för att se till att den vet var är någonstans vi behöver göra en så kallad restocking. Volumental, 3D-scanning. Jag kan ställa mig på den här plattan. Den känner av min vikt. Den känner av var någonstans mina fötter rör golvet och på så sätt med skanningen så kan jag förstå hur mina fötter är utformade. Det betyder att alla skor som jag testar i butiken är alltid anpassade för mina fötter. Så det hjälper ju både utifrån hur många gånger man måste springa fram och tillbaka för att hämta skor i lager. Men också ge mig en bättre upplevelse. Alla skor som jag testar är bara de som passar mina fötter. Sen har vi Metropuls. Det här är som en Maps-variant, men här är det ju laddat med all demografi. Det är kopplat till försäljning i alla de här områdena. Och det demografiska, det geografiska, men också hur egentligen livsdrömmar går. Den här kunskapen gör ju att den både kan rekommendera var vi borde ha en butik någonstans ifall vi ska öppna upp en butik. Med vilket innehåll beroende på vad det är som köps i det området. Sen kan man koppla på ytterligare lager som väder. Om det säger att vi har en prognos, solsken, värmebölja i södra delen och i norra delen så det är regn. Ja, då kanske vi ska styra om lagren så att vi har mer paraply där det regnar och mer glass där det är sol. Blockchain, utifrån fulfillment-perspektiv. Det här blir ju ett öppet transparent sätt där alla delar i en leveranskedja kan vara med och påverka. Ett exempel här till exempel är att vi ser att produkterna skeppas genom lagret och så kommer de till lastbilen och så får vi en varningssignal just där. Där den säger att temperaturen i lastbilen den var 4 grader för hög. Vilket innebär att då vet vi vilka produkter som påverkas. Lastbilschauffören kan agera direkt. Istället för att det hamnar ute i butik, någon blir magsjuk. Och så går det via media så måste man dra in hela sortimentet. Och det här kan ju nu göras tillgängligt via blockchain. Och det blir ju på ett transparent och säkert sätt. Yes. Yes, om vi då tittar på hur den här tekniken faktiskt redan börjar implementeras och tillämpas i olika butiker så ska vi visa på ett antal olika exempel kring det.
Det första är ju förstås att vi ser en trend kring de här allt mer automatiserade butikerna. Google eller Amazon Go är ju lite grann sinnebilden för det. Men för att inte ta det exemplet då, så finns det här ett företag som heter Wheelies då, som har skapat en, man skulle nästan kunna beskriva det som ett slags rullande 7-Eleven. Där, som är helt automatiserat då, där du via din mobil går in i butiken, öppnar dörrarna, går in i butiken. Du tar varor och via ett hologram så betalar du och går ur butiken då. Den finns som någon form av betaversion i Shanghai, men man tänker sig att den kan funka egentligen både i mer urbana områden men också på landsbygden där det kanske inte finns så många butiker. Den potentiellt och på sikt också förflyttningsbar då, lite grann på det temat som Paul var inne, att man kan ställa den där efterfrågan för sortimentet är som störst för tillfället då. Ja, lite grann på temat från väst till öst, så var det faktiskt så att trots att konferensen då var i New York, så var det ganska mycket snack om vad som händer i Asien och framförallt i Kina. Av olika anledningar kan man säga. Dels är det ju så att i Asien och framförallt Kina så är det ju där den stora tillväxten, marknadstillväxten sker, och det är ju många västerländska retailers intresserade av. Det är där då en väldigt stark växande medelklass som är konsumtionshungriga. Så man är intresserad på grund av det förstås. Sen är det också så att själva infrastrukturen när det gäller retail är ju svagare där, eftersom medelklassen har vuxit fram ganska snabbt. Och det gör att det finns egentligen mindre strukturer, gamla strukturer att bryta ner än vad som finns i stora delar av västvärlden där vi har haft handel under en ganska lång tid. Och det gör ju att man mer kan jobba med att försöka göra rätt från början med den nya tekniken och den moderna teknologin som finns. De nämnde en siffra att i Kina finns det, jag tror det var 2,4 varuhus per miljoner invånare, medan i USA är motsvarande siffra 12. Så det finns en annan då, eller en helt annan mindre infrastruktur, vilket gör att man kan göra rätt från början. Och det tredje är att konsumenterna också är mer moderna, använder mobilen i större utsträckning och därmed är det intressant att försöka följa. Och det här exemplet då från Kentucky Fried Chicken, det är att ja, är du kopplad till Alipay då, som är en del i Alibaba Group då, det här stora konglomeratet. Det är ju väldigt mycket exempel kommer ju från hela det här konglomeratet kan man säga då. Men är du knuten till Alipay så kan du när du går in i den här butiken beställa vad du ska på restaurangen, och när du ska betala så tittar du i kameran och fyrar av ett leende och så har du betalt. Och det är lite grann på temat face recognition som Paul säger, och som sänker trösklarna kring när du handlar även i de fysiska butikerna då. Och det var någon som jag läste som lite vitsigt uttryckte det så att the interface of this year is your face. Ett annat exempel är Tao Café, som inte har några, man tar inte emot några kontanter och man har inga kassor, traditionella kassor, utan samma där är du kopplad då med en som det heter Taobao, deras app, så skannar du en QR-kod, går in i butiken och genom röstigenkänning så beställer du vad du ska för kaffe och så kommer det leverera till dig. Så det är också en butik som inte har några kontanter och inga kassor. Och vi går ju mot det kontantlösa samhället allt mer, och där är ju, ja, Sverige är ju ett av de länderna där man använder mindre och mindre kontanter. Jag hörde till och med att det var någon forskare på KTH som hade tagit fram ett specifikt datum. Jag tror det var 24 mars år 2023, så anser man att Sverige kommer vara kontantlöst. Inte med det sagt att alla kontanter kommer att vara försvunna, men då kommer det inte vara lönsamt för den genomsnittliga handlaren att hantera kontanter. Och därmed menar man att man liksom har passerat piken och är kontantlös. Ytterligare ett exempel från Asien, och den här, det är Hema Market då, som är en slags supermarket som finns på, jag tror, 13 ställen. De flesta i Shanghai, men även på ett par andra platser. Och här kan man verkligen tala om hur man har lyckats gifta samman online och offline på ett helt sömlöst sätt. Du kan egentligen i princip, vad du än har för preferenser, så kan du få dem lösta. Du kan sitta online och beställa färsk mat som sen blir hemlevererad. Du kan sitta online och beställa färsk mat som tillagas i butiken av några av deras kockar och som sen levereras hem till dig
inom ja, i princip en halvtimme om du bor några kilometer därifrån. Då. Du kan också förstås vara i den fysiska butiken och köpa maten och sen få den hemlevererad eller levererad till ett kontor eller någon annanstans. Du kan vara i den fysiska butiken, köpa maten, få den tillagad och äta den där förstås. Och du kan använda det egentligen som en vanlig livsmedelsbutik och handla dina produkter som vanligt. Så att man har liksom tagit i princip alla preferenser som man skulle kunna ha och försöker lösa det så smidigt som möjligt. Bara för att liksom illustrera hur otroligt mycket och hur otroligt fort det händer borta i Asien. Så Singles Day känner ni till, som är i november, som är världens största shoppingdag kan man ju säga då. Det är enorma summor. Liksom. Den första ordern levererades till dörren 12 minuter efter den las. Och man omsatte under det här dygnet då $25 miljarder. Vilket för att sätta det i perspektiv lite grann, den svenska e-handeln, nu har inte siffrorna från 2017 kommit ännu, men man räknar väl att den omsätter ungefär knappt 70 miljarder på ett år. Och här har du $25 miljarder på en dag då. 90% av beställningarna sker via mobilen. Ja, och sen över till väst. När vi var i New York så jag tror att vi gjorde en tour och besökte kanske en 12 butiker. Och det var väldigt, väldigt mycket promenader. Det var en lång resa. Men en av de sista butikerna som vi kom till, det var Lululemon, Fifth Avenue. Och de säljer kläder som är kopplade till yoga. Så det är en vanlig butik, klädesbutik. Men det som var annorlunda var att de hade en annan del och där kunde man antingen beställa tid med en instruktör eller komma dit och låna deras så kallade stationer. Och det är stationer för att lära dig att varva ner. Så är du stressad, du kommer in, du lånar maskinerna, du sätter ner, du får instruktioner, du lyssnar på det och du varvar ner. Och här hittade jag Martin då. Jag djupandades. Yes. Men just den här kombinationen, vad det här leder, är det en gimmick, vi vet inte. Men potentiellt är det som så att den delen blir framgångsrik så kan ju det bli ett sätt som man hittar nya sätt att koppla intäktsströmmar. Sephora. Inte igång. Nej, du får trycka här. Sephora gör det man kallar för en kombination av gimmick och riktig nytta. De hade olika stationer för smink där du kan gå fram till en sån här display och den känner i ditt ansikte, så väljer du en färg, du väljer en av produkterna och så skannar du den och så ritar den på det augmented reality wise så att du inte behöver kleta ner dig. Så då kan man testa lite och det är väl, ja Martin tyckte det var kul i alla fall. Det de också hade var stationer där du kan beskriva lite mer om dig själv. Så kan den ge förslag till olika lukter, scents, när det gäller parfym. Och så kan du genom den här apparaten kunna lukta på olika parfymer innan du då väljer ett som du tar med dig hem. Och det är väl kanske lite mer gimmickmässigt, men det de gjorde snyggt var att kombinera det med klasser. Så de hade flera bord med 9 platser på varje där du kunde beställa en tid. Och där var det en proffssminkör som utbildar dig hur du ska sminka dig bättre och så vidare. Och det har ju de förstått att ju mer man lär ut det här, desto mer kommer behovet vara för att man köper smink. Så det är väl en kombination av riktig nytta kontra en gimmick. BuzzFeed, de har 150 miljoner läsare och det är New York-baserat. Och vad de insåg är att det ligger en otrolig kraft i det virala och i åsikterna från deras kunder. Så de har skapat det de kallar för BuzzFeed Labs. Där bjuder de in sin publik och frågar dem egentligen, vad är det ni är intresserade av? Och av det ni är intresserade av, vad är det för produkter ni vill se för att de ska kunna sälja produkter online? Och då till exempel med Tasty, som är en av deras matlagnings communities, så har de tillsammans med en startup tagit fram en intelligent hotplate, en stekplatta. Så den här appen har gått från att vara receptsajt till att den ger dig alla instruktioner till hur du lagar mat. Du talar om hur du föredrar din mat
Och då säkerställer den att temperaturen i de olika momenten alltid är rätt för att du ska lyckas med din matlagning. Och det här är ju drivet från deras läsargrupp. Så communityn driver framtagandet av nya tjänster och nya produkter. Dyson. Det här var en butik på Fifth Avenue. Dyson är ju en tillverkare av hushållsapparater. Men det de har gjort är ju det de kallar för en experience center på Fifth Avenue. Där du kan gå in och lära dig mer om teknologierna bakom som gör att deras produkter är de bästa, säger de. Det som är intressant i den här butiken är att du kan testa alla produkter. Men du köper dem inte där. Det fanns inga kassor utan det är bara för att komma in och inspireras. Och sen så köper du online. Så det är väl deras sätt att brygga över mellan den fysiska och den digitala världen. Ja, det här är ett exempel. Om det var någon som var på den här föreläsningen, motsvarande föreläsning i fjol, så kanske ni kommer ihåg att vi hade en bild på där General Motors hade inlett ett strategiskt samarbete med IBM och deras superdator Watson. Där man tittade hur kan man skapa handel i en bil i princip. Vad ska man göra i förlängningen när bilarna kör själva och så vidare då. Och det är återigen på temat, vad händer på ett år? Ja, men nu har man kommit ett steg längre. Nu finns det alltså då i GMs, på instrumentpanelen, så finns då ett antal varumärken inne där man via rösten kan ge, kan beställa i princip då kaffe eller det står vad närmsta Shellmack eller Dunkin Donuts eller så vidare ligger. Så att du kan göra beställningar via bilen som sen du hämtar för att återigen sänka trösklarna för shoppingen då. Så det är intressant att se hur det verkligen har förändrats på ett år. Ja, det här är ett ganska udda exempel kan man minst sagt säga. Castorama, jag vet inte om det är någon som har sett det. Det handlar alltså egentligen om hur digitaliseringen hela tiden tränger djupare och skapar nya sätt. Ni vet hur det är med böcker. Böcker har ju gått från att de flesta köpte dem i de fysiska butikerna till att man beställde själva boken på nätet. Sen har det kommit ytterligare en utveckling där boken som produkt blir mer och mer digital i och med att vi lyssnar på böcker i större utsträckning och därmed prenumererar på dem. Och det här är egentligen ett steg till därför att det ni ser i bakgrunden där, om man nu ska sitta med sitt barn på kvällen och ska läsa en godnattsaga, så ni ser att tapeten där i bakgrunden, den är faktiskt interaktiv. Vi ska titta på en film här. Castorama, the popular French DIY store, presents Magic Wallpaper. The first wallpaper that tells stories. On the wall, dozens of characters. Each character is actually a digital marker. You scan it via a dedicated app, and the story begins. But wait, that's not all. By scanning two characters, you can combine them. And that's how you get hundreds of stories. Every type of combination becomes possible. Discover the adventure of the rainbow robot and the princess who didn't like dresses, or the jogging rhinoceros and the marine cat. Adventures to be read or listened to. Och sen är det förstås så att i takt med att barnen blir äldre så kan man ju tapetsera om och så finns det ju nya figurer som är mer anpassade beroende på vilken ålder barnet befinner sig i. Ett annat exempel som vi ser, det blir ju mer och mer viktigare att skapa partnerskap och skapa aktörer att samarbeta med. Här har vi en slags flygande supermarket där Lufthansa tillsammans med en livsmedelskedja då, har skapat en möjlighet där man, om man har varit borta på semester istället för att komma hem till ett helt tomt kylskåp, så kan du då en bistund innan du är på väg hem göra beställningen och därmed så levereras då livsmedlen direkt hem in i din kyl så att när du kommer hem så är det som om ingenting har hänt då. Vilket är ett sätt att skapa partnerskap, att skapa, titta var finns det customer pain points och försöka lösa dem på ett bra sätt. Ett annat exempel är John Lewis som är en slags heminteriör eller hemprylsbutik i England faktiskt då, men som har ett antal olika varuhus och i tre av varuhusen så har man inrett en lägenhet inne i varuhuset. Dels i syfte förstås då att,
att kunna ställa ut sina möbler och så vidare i en så autentisk miljö som möjligt, så man får en bra känsla för hur de ser ut i det sammanhang som de ska finnas. Men så har man också insett, vänta lite grann, de här lägenheterna, de kan vi använda för att locka folk till våra butiker också. Så man får alltså sova över i de här lägenheterna. Om någon gång har varit sugen på att sova över ett varuhus så kan man åka och göra det här. Och de tar ingenting direkt betalt för det, utan själva grejen är, det är ganska hårt tryck och ganska lång väntetid då. Men idén är just att man får sova över där i de här sängarna och i de här butikerna, och på kvällen så får man middag i själva lägenheten och så vidare. Och så vidare. Så ett roligt sätt att försöka då locka folk till butikerna och få lite snackis kring det. Sen så ser vi också en utveckling där konsumtionen tar sig nya uttryckssätt och i helt andra sammanhang än man är van att se dem. När Tommy Hilfiger, som var en av föreläsarna på konferensen, berättade att man under förra året när man lanserade en ny kollektion, så hade man också gjort det möjligt att i princip beställa då de kläderna som visades på catwalken direkt via mobilen. För att lite grann blidka då den yngre generationen som vill ha mer omedelbar tillfredsställelse, vill kunna liksom se resultat av det de gör nu och också vara en delaktiga i den här processen. Att göra någonting mer av det här eventet då. Man kunde alltså klicka direkt från catchshowen. Och det är ju lite grann så att den generationen som växer fram nu, men också lite grann ett antal av dem som är lite äldre, blir ju mer och mer vana vid den här typen av livestreaming, att det ska hända nu och man vill vara delaktig. Ni vet hur det var förr när man ville bli underhållen, så kanske man gick på film eller teater eller bio och så satt man ner och passivt blev så att säga underhållen. Men idag är det mer högre krav på att man vill vara en del i den här skapande processen. Man vill vara med i de olika skeendena av olika köpfaser. Det är en ganska bra bok som en av de som har varit med och tagit fram Netflix framgångssaga och som numera jobbar på YouTube har skrivit. De kallar just de här streampunks, och punks då, själva sinnebilden för punkare, det är ju lite grann den här do-it-yourself-attityden, liksom att vi kör själv. Liksom. Och från början när de här mycket kids började, ja, YouTubes vision från början var ju broadcast yourself, och när man började sända live via YouTube, det var ju ganska skakigt. Det var ingen speciellt bra kvalitet på det man gjorde liksom. Och det var dålig liksom upplösning och sånt där. Men det fanns liksom ett värde i det, det fanns en autenticitet och andra ville kolla på det. Idag häpnar man ju över hur många följare vissa har på YouTube, trots att det kanske egentligen inte är den perfekta kvaliteten och det är inte perfekt redigerat, men det är liksom gjort från hjärtat. Och det var ju egentligen så punken var också. De kunde inte spela de som skapade punken från början, men det fanns liksom en passion i det hela. Och lite grann den attityden speglar av sig mer och mer i de framväxande generationerna, och det är bra att med sig det tankesättet. Och vi ser begrepp som livestream shopping komma fram. Det här är ett exempel också från Asien, där en person som egentligen då skördar musslor, och i musslorna finns det ju pärlor som han sedan säljer. Men så kommer man på det att amen, man kanske kunde göra en grej av det här, liksom att en del av råvaruutvinningen, en del i själva produktionsframställan kanske vi kan göra en grej av. Så vad han har gjort är att man satt upp en webbkamera där hans mamma och han sitter och öppnar de här musslorna. Och vad du gör är att du beställer en mussla, en öronmärkt mussla för din del, så får du ett könummer. Och så sen så tittar du på live när de här musslorna öppnas, och så kan du se hur många pärlor som fanns i just din mussla. Och så får du den, eller så gör de någonting med den sen och så skickar den produkten. Och det här är ett liksom koncept som han har tagit fram och som också är en del av den här plattformen i USA, i Asien då, via Alibaba, där han har kunnat så att säga skapa det här konceptet. Och vi såg också ett exempel, det här är en traditionell sån här, den traditionella ostbutiken nere på hörnan, en fysisk butik som har funnits många, många år. En osthandlare och hans två söner som driver en butik. De hade försökt lite grann med e-handel, men det hade inte riktigt tagit fart. Och så fick de för sig att men vi kanske ska sätta upp en webbkamera och kanske köra en livestream. Så idag räknar de sig som världens första livestream-affär då, där man kan beställa ostar. Han har två butiker i Holland, men också via nätet då. Så livestream shopping i realtid kan man säga är någonting som vi också ser växa. Yes.
Italy. Vi ser ju att på Biblioteksgatan så har de precis öppnat upp en Italy. Och det här är ju jättestort för alla som älskar pasta, alla som älskar Italien och vin. Jag menar, du kan gå dit och du kan uppleva Italien fast du inte är i Italien. Du kan lära dig att laga mat på italienskt, du kan köpa råvarorna, du kan boka upp på kurser för att lära dig att gå ut och hitta tryffel. Eller så går du bara dit och upplever maten i en restaurang. Så det här är ju ett nytt sätt att väva ihop upplevelser kring någonting som folk är passionerade för. För det är också någonting vi ser, just det här med livestreaming, erfarenhet. Vi, när vi gillar saker så blir det ganska, ja vi gillar det och då vill vi mycket. Och det är ju det här som man kan hitta nya sätt utöver bara vanlig konsumtion. Att hitta kanske djupare, ska vi säga, relationer. När vi var över i New York så fick vi höra att House of Vans, de har en, det vi kallar för ett upplevelsecenter. Och då tänkte jag, ja, men vi måste ju dit, vi måste kolla. Och jag hade ju en bild att ja, men vi kommer dit och det kommer vara väldigt kommersiellt och de ska få mig att tycka det är kul och så vidare. House of Vans är ju skor med en attityd kan man säga. Det är en skatingkultur som är kopplad till det. Så vi gör oss ut med Google Maps och letar och letar och letar och vi hittar ingenting. Men vi är på rätt ställe, säger vi. Och så hamnar vi i vad vi tycker är värsta slumområdet. Och vi tyckte att men det här kan ju inte vara rätt. Det är ju House of Vans vi ska till. Men det här är faktiskt deras upplevelsecenter. För det de har gjort är att de inser ju att det måste finnas någonting djupare i den attityden vi förmedlar med de skor vi vill sälja. Och då är detta deras sätt att det de kallar för giving back. Så de etablerar sig i de utsatta områdena och allting där är gratis. Så på dagtid, ja, då kan ungdomarna vara där och åka skateboard och hänga istället för att hänga där de inte borde hänga. Och på kvällstid så har de konserter och de får kända artister att komma och det är gratis. Och det här är ett sätt att bygga upp någonting djupare än bara att vi vill sälja skor. Orange Theory, också spännande företag. Det är som ett sats men ändå inte. De har som vision att de vill förbättra hälsotillståndet i USA. Men för att göra det så måste vi förstå hur det ligger till. Så det de har är att de har du sätter på den en sån här, vad heter det? Hjärtmätare när du tränar. Och i deras klasser så är det som sats, alla går in och gör samma klass, men den är individanpassad för din kroppsbyggnad, din storlek och så vidare. Och sen när du får dina instruktioner så får du även vad du ska uppnå just för dig i din övning. Det betyder att helt plötsligt nu så kan du ha en elitidrottare som står bredvid en nybörjare och ni båda får ut maximalt ur er träning, men ni kan vara tillsammans. Så det är ju det du kan göra. Och med det här, när de då mäter, så kan du även jämföra med andra människor så ser du om du ligger före eller efter eller bra till eller inte och så vidare. Men hela grundtanken med det här är att nu börjar de samla in så mycket data att de har mer data om folks hälsotillstånd än vad sjukvården har. Därför kan de sätta den här visionen. Och allt det här byggs genom den här communityn av well-being. Mm. Jag vill visa ett antal exempel på hur man skapar liksom på olika sätt upplevelser i anslutning till konsumenten. Men vi ser också, vi såg också där att någonting mer djupare håller på att hända. Där företagen också i takt med att digitaliseringen tränger djupare, i takt med att affärslandskapet blir mer komplext och branschgränser suddas ut och så vidare, så måste man också titta inåt. Inte bara vad man gör utemot kund, utan hur så att säga säkerställer man att man har en företagskultur som fungerar i framtiden? Hur säkerställer man att man har affärsmodeller som fungerar i framtiden? Hur skapar man nya intäktsströmmar? Och när det är i turbulenta tider, när det är väldigt mycket förändring, så blir det väldigt mycket fokus på innovation. Och i och med att den tekniska utvecklingen är så stark så blir det också mycket fokus på teknikutveckling och teknikinnovation. Men vad man ser här, vad flera vittnar om, är också att man måste göra en slags inre resa där man faktiskt ifrågasätter
sig själv som företag. Vad är det vi gör och vad är det vi gör bra, och hur ska vi skapa, hur ska vi attrahera talang som skapar i olika processer de här nya affärerna och de här nya möjligheterna som finns. Och det fanns en del exempel på det. Det här företaget till exempel beskrev ju sig som en annorlunda typ av teknikföretag. Det är mycket retail så här, så många känner säkert igen loggan förstås då. Men det är också en ganska intressant beskrivning. Och vad de gör, de är inne på en väldigt stor omställningsresa internt där man tittar på företagskultur, där man har en akademi, där man låter de anställda gå utbildningar, där man jobbar med frågor som rör hur mycket föräldraledighet personalen kan ha och så vidare. När den nya skattereformen tog i kraft nu alldeles nyligen så höjde man minimilönerna och så vidare och så vidare. Man fokuserar väldigt mycket på det inre spåret också. Man köper upp en hel del aktörer, inte för egentligen kanske i första hand att tjäna pengar på dem eller för att de är så vinstdrivande, utan att man genom att förvärva dem också lär sig väldigt mycket inåt i den egna affären då. Och de flesta av er förstås vet att det här är, eller ser då att det här är Walmart. Men det som också är intressant är att, och det gick igenom den 1 februari nu, så det är bara några dagar sedan, så ändrade man till och med sitt juridiska namn från, man har hetat Walmart Stores Incorporated innan, och har ändrat nu bara till Walmart, vilket indikerar att man är inte längre fysiska butiker, man är en aktör som håller på med handel i olika former då. Och det är mycket fokus på det att nyligen i samband med World Economic Forum så var en av Googles retail-experter där och sa just det, att det handlar väldigt mycket om att de nya affärsmodellerna, de nya intäktsströmmarna, det handlar väldigt mycket om det som Paul var inne på, purpose, customer purpose. Vi måste skapa partnerskap på olika sätt och vi måste få människor att vilja göra saker. Yes. Sen har vi det här med öppna ekosystem och partners. Vi ser många trender, även här på vår marknad, hur vi ser en utökning av samarbete mellan olika företag som vi tidigare inte hade trott att de skulle samarbeta. Här har vi ett exempel. Rent the Runway är online och fysiska butiker där du kan hyra catwalkkläder. Det vill säga de gör de här kläderna tillgängliga till människor som normalt sett kanske inte hade råd att köpa dem. Men i och med att du kan då hyra dem så blir det mer överkomligt. Det de gör givetvis när de hyr ut dem, alla som hyr vill ju hyra någonting som känns nytt. Så det betyder ju att när de då får tillbaka någonting så ska de inspekteras, de ska lagas och de ska tvättas. Och det här betyder ju att de har ju samlat på sig en otrolig kunskap kring just de här olika kläderna. Hur de håller, var de går sönder någonstans, hur vi tvättar dem på bästa sätt utan att vi lämnar spår. Hela vägen till att förstå vilka typer av kläder funkar till vilka typer av evenemang. Och de har ju byggt upp en stor community kring det här och det är mycket word of mouth, det är tillgängligt. Och åt andra hållet så har de ju nu det vi kallar för C2B, en tjänst till de som tillverkar kläderna. Helt plötsligt får de insikter som de aldrig haft tidigare och på så sätt så kan de ju förbättra sina kläder. Och samtidigt så är ju deras ståndpunkt att vi driver för mer hållbara kläder. Ja, vi vill se till att tillverkarna ökar kvaliteten. Och en oväntad effekt var det här var att de som hyr kläder får en preferens för vissa varumärken och till slut så går de ut och så köper de egna. Och då har de ju slutcykeln. Så det här är vad vi kallar för öppna ekosystem. Hitta de här synergierna mellan partnerskapen som inte bara är den snabba affären utan skapar en långsiktig grund till egentligen det som vi kallar för customer purpose. Och vi tror att det är två parallella resor som måste göras. Fram till nu egentligen så har det varit väldigt mycket fokus på att vi ska trycka ut så mycket av våra budskap så att vi kan sälja så mycket som möjligt. Och när konkurrensen ökar, då har vi försökt hitta kreativa sätt att fånga the attention of the customer. Och det är väl det man kallar för gimmick-aktiviteter. Men även här nu börjar det bli väldigt trångt, så då håller det inte i längden. Okej, vad är det man ska göra då? Jo, vi tror att man behöver göra två saker. Den ena är ju att
Det ska vara den här friktionslös digitaliseringen. Se till att när kunden väljer er, då ska det vara så bra som möjligt. Det är en förutsättning som man måste ha. Men samtidigt, parallellt med det här, när vi tittar på digitalisering och skapar friktionsfri handel, så måste vi också hitta de här synergierna. Det kan vara med partnerskap, det kan vara att man gör det själv, men den riktiga transformationen handlar om att hitta det långsiktiga syftet som bryggar över mellan oss som varumärke och våra kunder. Och varför gör vi det här? Jo, vi gör ju detta för att det är våra kunder som säger att vi måste göra det här. Fram till sociala medier så kunde vi hålla jämn takt med de förväntningar som fanns ute hos våra kunder. Men efter sociala medier så ser vi att deras förväntningar sticker och konkurrensen ökar. Och vi har svårt att hänga efter. Vi tycker att Alibaba och Amazon gör ett tappert försök att börja brygga över dem, och de gör det väldigt väl. Vad gör man i det fallet? Jo, vi tror definitivt att man måste ändå på det här med digitaliseringen. Och klarar man det inte själv så gör man det i partnerskap. Och sen så har vi den lokala styrkan. Det är ju någonting som vi tror är jätteviktigt i den här komponenten. Det handlar inte bara om att slåss ute på den stora internationella marknaden. Det handlar om att ta tillvara på det man har lokalt. Och lokalt behöver inte bara vara i landet. Det kan vara i en region, eller i en stad, eller en by. Men vi tror också, som sagt var, parallellt att man måste, ska vi säga, göra sig mer relevant när det gäller ett kundsyfte. Och där har vi ju sett hur en community economy blir en stor del i det här. Tillsammans med kunderna, få kunderna att bli drivkraften i den motorn i den framtida modellen som man tar fram. Ja, för att börja summera och avrunda då, så kan vi säga att det är egentligen fyra saker som vi rekommenderar då, och två av dem handlar egentligen mer med än det som handlar om den befintliga affären. Det vill säga, titta på det här att gå från ett omnikanalperspektiv till mer friktionsfri sömlös handel. Där man både skapar upplevelser men också sänker trösklarna. För det är ju ärlighetens namn så att man, vem orkar att vara en, så att säga, upplevelsekonsument hela tiden? Det går ju inte, utan man vill ju i den vardagen ha en så enkel och friktionsfri lösning som möjligt. Det andra är ju att också börja jobba mer förstås med personaliserade upplevelser. Och det är de delarna som ligger mer ut i kundgränssnittet då. Men parallellt med det så har vi också den här inre resan som handlar om att gå från ett mer transaktionsorienterat push and sell perspektiv till ett mer interaktionsbaserat engage and serve perspektiv. Där man mer tittar på sin produkt, sina tjänster i en större kontext, i ett större sammanhang, och där man också vänder sig inåt för att titta hur säkerställer vi att vi är relevant som organisation om 5, 10, 15 år framåt. Så det är båda de här inre och yttre resorna, kan man säga. Ja, och vi vill egentligen lämna er den här sista bilden. Och det är Arianna Huffington som är founder av Huffington Post. Men hon har ju startat någonting som heter Thrive Global. Och hennes vision eller mission är att vi alla ska må bättre. För mår vi bättre så får vi en bättre värld. Och egentligen det hon säger att we are not just going to change our lives or our businesses. We are really going to change the world. Och hennes budskap egentligen till alla företagsledare där i New York var att vi måste ta ett större ansvar för att göra någonting bättre än det vi har idag. Då har vi lite tid för frågor. Och vi har två stycken som springer med mikrofoner här. Funderingar, reflektioner eller tankar kring presentationen som sådan och de exemplen ni har sett. Någon som känner sig manad? Där har vi en. Jo, jag heter Karin Willbrand, jobbar på Systembolaget. Jag funderar lite grann på hållbarhetsfrågorna. Det känns lite inte så närvarande här. Och jag undrar lite grann om de var det. Nu pratar man ju väldigt mycket om att medelklassen i Sverige har, kan man säga, klimatångest på riktigt. Och vi ser ju också trenderna med delningsekonomin. Vi ser trenderna mycket
vintage och återanvändning generellt. Är det någonting som man tittar på? Är det någonting som man diskuterar? Yes. Tyvärr får jag väl säga att jag tycker att det fanns en del exempel, men de var ju mer i andra hand. De som verkligen fick scenen, det var ju de som driver framåt och driver konsumtion. Och jag tror att delvis för USA så handlar det väldigt mycket om att man ska återskapa någonting man hade tidigare kanske. I Asien så handlar det om att vi inte ens kommit till hälften av konsumtionsläget som vi vill till. Medan jag tror att på den nordiska marknaden så har ju vi... Jag tror att vi har kommit längre och vi har kommit till en insikt, och jag tror att också att det är väl i det där det blir allt viktigare för oss, och det är nog kopplat till hur jag tror att vi kan konkurrera i framtiden. Men absolut, den reflektionen gjorde vi också. Det var väldigt lite av det. Hej, Linda Stenström från Dustin. Jag funderar på om de pratar någonting om säkerhet. Tekniken här som ni pratar om, pratande tapeter, intrång i olika typer av devices som sänder och tar emot data. GDPR-frågan helt enkelt. Yes. Ja. Mycket lite där igen. I alla Asien-casen så var det ju... Ja, där handlade det mer om hur vi bygger upp det här, mindre om oss som individer och vår integritet. Så mycket, mycket mindre. Och även i USA... Man pratar om säkerhet, men det handlade mer om att lyfta fram fördelarna och vad vi kunde vinna med det här. Och så löser vi det alltid för som. Så här igen så tror jag att i Europa och i Norden så har vi en liten annan syn på det. Och jag tror också att det är någonting som kan vara en styrka för oss. Mm. Ja, det där var en fråga där också. Tack. Jag har en fråga. Hur långt har de kommit med logistiken? Har de tagit sig in i hemmen? Du nämnde att de fyller upp kylen. Eller måste man fortfarande vara hemma eller åka och hämta varor? Ja, men där ser man ju fler och fler exempel med samarbeten just mellan logistikaktörer, retailers, men också låsaktörer. Och det finns ju här, jag menar ICA tillsammans med Glue har ju sedan tid och Postnord har ju ett samarbete, och det finns även liknande samarbeten. Så där Amazon har ju, för att nämna dem igen, har ett samarbete med en låsaktör där man också sätter in en kamera precis innanför dörren, så när du får en leverans och någon öppnar dörren så sätts en kamera igång, och så blir det en känsla och tryck. Så att ja, man jobbar mer och mer på att hitta den typen av lösningar mellan två eller tre aktörer för att säkerställa den här sista leveransen, sista milen skulle man kunna säga. Fler funderingar eller frågor? Vi kommer ju finnas kvar här också en liten stund efteråt, så att om det är någon som vill ställa någon fråga eller någonting så går det bra att komma fram till oss också. Tack.